Och jag vänder mig till dig, Johan Hed, poliskommissarie. Vi hörde här att det är lättare att bryta sig in i en villa än en lägenhet. Och som villaägare, hur mycket säkerhet ska man ha? Ja, som sades i inslaget, det finns ju fler angreppspunkter eller fler möjligheter att ta sig in i en villa. Och det säger sig ju självt. Alltså, en villa har ju 4 ytterväggar. Kanske fler också beroende på hur den ser ut. En lägenhet, särskilt om den ligger en bit upp, har ju oftast då bara en ingångspunkt via entrédörren. Ja, alltså, det där är ju lite upp till var och en naturligtvis hur mycket man vill skydda sitt hem. Och jag tycker det är viktigt, som sades i inslaget, någon som har bestämt sig för att ta sig in i en bostad kommer att ta sig in i den bostaden nästan oaktat vad man än gör. Men jag tycker att man ska ha en rimlig säkerhet utifrån det du förvarar i din bostad. Sen är det också väldigt viktigt att de säkerhetsåtgärder som du faktiskt har, de ska du använda, annars så gör de ju ingen skillnad. Så att ett av de viktigaste, det första tipsen vi alltid brukar ge, se till att låsa dörren. Och det kan ju te sig ganska uppenbart att, ja, det är klart man ska göra det. Men med det innebär ju också att det spelar ingen roll om du låser ytterdörren som är en säkerhetsdörr med ett 7-tillhållarlås, om det är så att du har en jättevek altandörr som dessutom kanske står öppen, olåst. Eller att du har ett fönster som står på glänt för att vädra när det är mitt i sommaren. Så att när vi ser låsdörren, jag vill se till att det som är låst är låst. Det är ju en väldigt bra sak. För ytterligare en sak som sades i inslaget som jag tycker är väldigt viktigt, det handlar om att fördröja tiden för tjuven att ta sig in och att kanske då vara tvungen att göra vita åtgärder som kanske låter mycket, som är obekväma, som gör att man avstår av det skälet. Ja, precis, för det finns ju säkerhetsdörr som tar längre att bryta upp, som vi hörde här. Det finns larm, det finns massa olika saker, men som vi hörde här, de kommer ju ta sig in ändå. Så är det mer för att köpa sig säkerhet, eller hjälper det verkligen att stoppa inbrott? Om vi ska ta liksom konkret det vi vet som minskar inbrotten, så det absolut viktigaste, det vi kan belägga mest, faktiskt med forskning till och med, är att om man startar en grannsamverkan i området där man bor, så där kan vi med forskningens stöd säga att det minskar antalet inbrott. Och grannsamverkan bygger på att man går ihop i närområdet och faktiskt hjälps åt att hålla lite koll på varandra. Och det är bara att man vänder sig till sitt lokala poliskontor och pratar med polispersonal, så får man hjälp att starta en sån förening. Det finns en standardisering kring det här och det är jättebra. Sen när det gäller lås och larm och så vidare, ja, det bör egentligen branschen som jobbar med det svara på vad man ska använda. Det brukar inte vi uttala oss om. Men man kan ju göra ytterligare saker också. Man kan till exempel stöldmärka sitt gods. Och det, bland de nyare sakerna som finns där, det är något som kallas för märk-DNA som har funnits i några år. Där vi har testat det i 3 områden i Sverige och det är 2 olika universitet som har tittat på det. Där ser vi faktiskt en konkret minskning av inbrotten i de områden där de som bor använder sig av det här märk-DNA. Det är en liten färglös vätska som du helt enkelt bara målar på saker du vill skydda. Vätskan i sig innehåller en unik DNA-kod för just ditt hem, så det blir väldigt enkelt att härleda det här godset till ett brott då, helt enkelt. Grannsamverkan och DNA-god. Finns det några fler tips du skulle vilja ge? Och lås dörren. Och lås dörren. Det är väldigt viktigt. Se till att det man kan, de säkerhetsåtgärder man har, till exempel lås, stänga fönster och så vidare, att man använder det. Ja, sen så var lite aktsam med hur man hanterar sociala medier också. Det är inte alltid. Vi kan inte säga att det finns ett jättetydligt samband mellan hur man hanterar sociala medier och inbrotten. Men vi vet att det faktiskt förekommer att du kanske lägger ut dyra saker till försäljning på någon sida, eller att du visar bilder från ditt eget hem där det syns väldigt dyra saker, och sen så en stund senare så talar du om att du reser bort med hela familjen och är borta i 2 veckor. Det är klart att det gör ju dig extra sårbar. Vi ska också få några tips från Anders Adali som alltså jobbade som yrkeskriminell men nu jobbar som säkerhetskonsult. Vi ska lyssna på vad han sa här. Man ska inte ha guld och smycken och klockor och samla hemma. Ta det och lägg in i ett bankfack. Helt onödigt att hemma. Folk har ju sånt för att de ska testa och prova att hålla på. Men vad ska man ha då? Larmlås? De ser att bilarna inte är hemma i alla fall. Ja, nej, men alltså har du larm... Jag älskar det här med appar, att du har den här appen som att du har en kamera hemma som sätts igång så att du får live feed på vem som är hemma och vad som händer i ditt hem och vad någon gör. Sånt tycker jag är helt underbart.
Man kan ha det kopplat till polis och man kan ha det kopplat till säkerhetsföretag och det. Men ha det till din telefon istället så att du kan ringa en granne som är i närheten. För då ser du vem som är där inne och rör sig och vad de håller på med. Så larm, självklart hellre larm än inte ha ett larm. Det är en självklarhet. Svensson, som jag brukar säga, vi är rädda för att gå och fråga vad som händer och vad som görs. Man måste som person, när man ser att någonting är fel, är superviktigt att gå fram och vem är du? Vad gör du här? Kan jag hjälpa dig med någonting? Gör du det, går fram mot en tjuv som är aktiv eller som håller på span och tänker om strunt i det här, grannarna är efter oss eller de ser vad vi gör, grannverksamheten. Så det är jätteviktigt som person själv att kunna ta ett ansvar, att om du ser något skumt att gå fram och fråga eller störa, eller vi ska säga, du ska helst inte lägga dig i ett pågående inbrott, för då utsätter du själv ditt liv för fara i värsta fall, kan man ju säga då. Man vet ju aldrig vad som händer. Nej, så när man ser inbrottet, då ska man larma istället. Absolut. För att gå och fråga om de behöver hjälp. Du ska inte gå in och spela hjält och springa med baseball det trä och tro att det är någon film du är i, för att det handlar om ditt liv. Och det är ändå ägodel och du har försäkring och saker kan du alltid få tillbaka, men din hälsa är viktigare än saker, och det är det folk måste förstå alltså. Jätteviktigt. Ja, det som vi kan avrunda med då, det är helt enkelt att man ska ha ögon och öron med sig. Var uppmärksam om allt omkring dig och vad som händer. Och gör det lite extra, för gör det jobbigare för tjuven så att de inte ska kunna ta sig in i ditt hem. Och tala om för grannar och sådär. Ja, absolut. Alla ska veta egentligen. De omkring dig som du litar på ska ju veta dina rutiner och vad du gör. Det ska ju inte tjuvarna veta genom sociala medier.